I den här videon så kommer jag att prata om elflygets möjligheter för landsbygden i Sverige. Hej, jag heter Johan och jag flyger elflyg. Än så länge är det bara sonens leksaksdrönare, men förhoppningsvis så blir det snart större farkoster. I den här videon kommer jag att prata om att många vill flytta till landet, men att det finns en del hinder för att göra det och hur det regionala elflyget kommer göra det möjligt. Jag kommer prata lite grann om hur biljettpriserna kan tänkas att se ut för elflyget och om flyg verkligen kan vara hållbart. Jag kommer också prata lite grann om hemleverans med drönare på landet. Prenumerera gärna för att följa med i den oerhört spännande utvecklingen av elflyg i Sverige. Många svenskar skulle gärna bo på landet med närhet till naturupplevelser, friskare luft, mindre buller, färre bilar, färre människor, ett lägre tempo och kanske lite lägre jakt på de senaste trenderna. Men det här livet är ofta förknippat med uppoffringar. Det är svårare att ha ett kvalificerat jobb på landsbygden eller ett jobb överhuvudtaget eftersom de flesta arbetstillfällena finns i storstäderna. Men i pandemin har vi ju lärt oss att det går riktigt bra att jobba på distans. Kanske är det nu möjligt att flytta ut på landet och jobba därifrån? Ja, det går bra att jobba på distans till stor del, men vi kommer att vilja och behöva träffas på riktigt, åtminstone någon gång då och då. Och det regionala elflyget kan vara det som ger det möjligt att flytta ut på landet i glesbebyggda områden långt från storstäderna och ändå få en kort restid med en acceptabel miljöpåverkan. Så här kan en resa från glesbygden till storstaden se ut om 5-10 år. En autonom eltaxi hämtar upp dig vid hemmet och kör dig till den lokala flygplatsen. Du behöver bara vara där 20 minuter innan avfärd och det är inte svårare att gå ombord på flygplanet än det är att gå ombord på tåg eller buss. Inga säkerhetskontroller. Flygplanet är fräscht, bekvämt, tyst. Du kan jobba ombord den timme det tar att flyga 30-40 mil. Och du landar på en citynära flygplats och väljer det resealternativ därifrån som passar dig bäst till slutdestinationen. Även för storstadsborna så blir det regionala elflyget ett fantastiskt tillskott. Helt plötsligt så ligger riktigt lantliga destinationer bara någon timme bort med elflyget. Och den lokala besöksnäringen får ett välbehövligt tillskott av turister. Men är inte flygbiljetter till små flygplan dyra? Är det verkligen möjligt att utnyttja den här sortens resande ofta? Nej, superbilligt kommer det nog aldrig att bli, även om man slipper den dyra tåginfrastrukturen och att elmotorer är betydligt billigare att underhålla än dagens turbopropmotorer. Och det beror på att det trots allt är avancerade farkoster och att det är så få flygbiljetter som man ska slå ut alla kostnaderna på. Men förhoppningsvis så kommer kostnaderna kunna hamna på en ändå acceptabel nivå genom att automatiseringen ökar så att flygplanen blir allt lättare att flyga så att det kommer att räcka med en pilot så att vi får ner pilotkostnaden. Och också att flygplanen ibland kan köra helt utan pilot och köra gods på de tider där man inte kör passagerare så att man slår ut kostnaden på så många transporter som möjligt. Jag vet att många tycker att det är ofattbart att flyg skulle kunna få jämförbar miljöpåverkan som tåg som är så extremt energieffektivt. Men jag vågar påstå det och jag kommer återkomma till det i en annan video. För de områden i Sverige där det inte är ekonomiskt eller miljömässigt försvarbart att investera i tåginfrastruktur på grund av att befolkningstätheten är för låg, det kommer det regionala elflyget att innebära en otroligt ökad tillgänglighet. Jag vill vara tydlig med att elflyg inte är en lösning på flygets klimatproblematik generellt.
det är de långa flygresorna som står för den stora andelen av flygets klimatpåverkan. Och elflyget kommer inte på länge ha möjligheten att ersätta de resorna, eller förmodligen aldrig, eftersom fysikens lagar helt enkelt sätter stopp för det. Batterierna är för tunga. Ett annat slags elflyg, lastdrönare i kombination med autonoma vägfordon, har möjlighet att göra hemleveranser på landsbygden kostnadseffektiva även där, inte bara i storstan. En särskilt spännande möjlighet som öppnas upp med autonoma, tysta lastdrönare är att små livsmedelsproducenter på landsbygden helt plötsligt får en riktigt bra distributionskanal för sina produkter till sina konsumenter som bor inom några mils radie. Med de lokala livsmedelsproducenternas utbud enkelt tillgängligt via nätet och med leverans via luften direkt hem ges konsumenterna ett oerhört smidigt sätt att få tillgång till hela lokalsamhällets utbud av varor. Kostnadseffektivt, energieffektivt, resurseffektivt. Även de lokala butikerna i små samhällen får en möjlighet att stå emot e-handelsjättarna genom att kombinera sin höga service i butik med online-service och hemleverans kostnadseffektivt. Det kommer gå att utnyttja regionalt elflyg regelbundet med acceptabel miljöpåverkan. Och det kommer vara möjligt att få hemleverans via lastdrönare som är betydligt energi- och resurseffektivare än att ta bilen för att åka och kompletteringshandla. Tack så mycket för att du har tittat på den här första videon om elflyg, och jag hoppas att vi ses i nästa.